Hur läget som helst Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten vlogg. Idag är jag och Jesper i stan igen och vi har tänkt att filma en vlogg. Och ta med på en vlogg helt enkelt när vi är i stan. Jag tänkte köpa en ny kamera som jag filmar med nu. Och vi tänkte gå och kolla på lite affärer och gymma. Och gå runt på stan och ta med på en vlogg. Så hoppas du tycker det blir kul. Så kör vi! Det är för att hålla kvar space-knappen så att den inte flyger iväg typ. Är det? Ja, typ. Ja, vi har lite andra fina grejer här som ni kan se. Mycket grönt. Ja, mycket Razer och så. Och Tartarus. Jag har aldrig fattat vad de här tillför egentligen. Det är typ större än den där Blue Yeti eller vad fan heter. Ja, jag är ju Yeti. Den är också skitstor. Jävlar vad litet här var. Vad fan. Sött då. Vad gulligt. Kompakt. Fast nu tycker vi ska gå och kolla på en kamera. Ja, vi går och kolla. Ja, de har ingen batteri eller? Men känn på den hur den känns. Vänta, så, nej, det var inte den så kolla efter. Så här bara. Tja boys. Ett objektiv för 7500. Ja, det är så här filmobjektiv också typ som så här ska typ få upp hela jorden. Shit, vilken jävla grej. Det är här man. Den här kostar 890 spänn. Jag kan inte stämma, kanske den där jävla Hello Kitty grejen. Kolla, det är så här man vill ha. Ja, oh, skoja inte alltså. Där är fan Sampe vet vad snygg är, alltså. Jag skulle helst be dig att inte fota här inne. Okej. Kör lite en unboxing här på kameran jag köpte precis. Ja, de här läser man ju. Kappa. Och den här kommer jag också läsa. Halva kartongen består ju av böcker. Och där ligger kameran. Så. Den är helt jävla len, du. Jävlar, jag hann precis. Det där var en Audi Arrotti. Det här är så jävla fint gulligt. Är det BF? Nej, det här är Crisis. Oh, du, den här sensorn var ju fan. Är det bara jag eller var den låg? Åh, oh, jävla wrecked alltså. Fick jävla grej över sig. Hallå, ska du inte köpa något? Jo, det var det jag skulle kolla. Jo. Nej, nu ska vi dra till Sambo och käka lite. Jag är jävla hungrig, om ni vet. Sambo är det enda vi äter. Men vänta nu, Jesper. Här kommer vi inte förbi. Jag bara, what the fuck? Han luktar ju lite. Lite kvinna alltså. Ja. How to find a subway very fast. Go on Google. Google, not Google. Subway. Stopp. Här har vi. Men dit kan vi inte. Nej, men det finns en. Alltså jag svär på mitt liv alltså. Men ej, vi går ner här. Vi går över gatan här. Subway. Okej, nu är vi på Subway. Och vi har köpt mackor. Det är jävligt gott. Sesambröd, chicken teriyaki, typ alla grönsaker och vitlökssås. Skitgott. Okej, gott folk. Nu använder jag min nya kamera. Testfilmen. Den är jävligt nice ändå, tycker jag. Kolla. Jag tycker också den är jävligt nice. Så det är riktigt så här bra vloggkamera. Den väger lite och det är bra. Så nu kommer det bli mycket vlogs på kanalen. Jesper skulle ta bort så här en grej som satt på kameran. Och så bara, ja, han var tvungen att dra skithårt så bara, var den här vattengrejen. Jag bara flög ner på golvet och bara stängde lite. Här har du mina swag moppenycklar. Det är också moppe då för första gången i år typ. Så den här lilla coola Lone Steel boxing svenskan på. Vad tycker ni YouTube? Funkar det bra? Ser man mig bra så eller? Ja, let's hit the gym. Man går här uppe. Det är asfränna. Här uppe går man in. Men det är ändå helt okej. Okay. Finns bättre gym om man säger så. Show me the legs. Ah, jävlar, vilka jävla stockar!
nu har vi precis gymmat klart och vi är på väg hem. Vi ska till Tuben, tunnelbanan. Och där har vi Jesper. Och ja, det blir lite axlar för mig. Jesper, vad blir det för dig då? Ja, jag körde armar. Vi skulle hellre köra bröst, men som vi körde bröst igår. Ja, jag fuck upp det lite. Men skitsamma. Jag filmar min nya kamera nu, jag har säkert sagt det 10 gånger i den här videon. Men jag är riktigt nöjd med den faktiskt. Och jag vet inte riktigt vad den heter. Vad heter den? Sony. Sony, någon massa siffror. Ja, massa siffror. Det kommer stå i beskrivningen eller någonting. Jag fan undrar vad det är för kamera. Men just nu kostar den 2700, så det var jävligt billigt. Det är bra. Ja, det var rea. Så det är skitnice.